Ja, då har vi haft en mörkläggning igen. Den här gången en total mörkläggning. Jag använde handdukar och lite kartong för att få absolut ingen solinstrålning överhuvudtaget, eller ljus för den delen. Stängde såklart även av refugiumet. Vad jag sett sista dagarna innan min mörkläggning var att en del snäckor hade tappade fotfäste, och jag ser nu tyvärr att det har fortsatt under den här mörkläggningen, och det ligger ett antal snäckor upp och ner som har tappat fotfästet, så att säga, ser jag. Både gamla och nya snäckor. Så det är ju frågan om det är någonting som händer i akvariet då som inte är så bra. Kanske kan vara känsliga för pH-dropp, men eftersom att det började så pass mycket innan så tänker jag att det har säkert kanske någonting med mina dinos att göra. De reagerar på det eller reagerar på någonting annat. Aktiva kolet är relativt nybytt också. Det som jag ser är tyvärr att min homewrecker ser väldigt vit ut. Det är ju ett inte så bra tecken. Walt Disney ser ut att ha klarat sig. Och alla fiskar är framme. Ser nu att nu slår faktiskt knapparna ut igen. Alla knappar jag ser som är kvar där ser ut att slå ut. Och är faktiskt lite finare färgerna än de har varit sen jag fick dem. Ser att någon är inte utslagen. Får se om de kommer. På Montikoran där. Se om jag kan zooma. Där hade jag STN, och det var egentligen den samtidigt med hysterixen börjar se lite skattig ut, och samtidigt som milkan här inte tog sig riktigt, så det var ju en tanke på att det fortfarande är någonting som är helt galet i akvariet, samtidigt som förbrukningen fortfarande var ganska hög, eller ja, jag hade förbrukning och hade fått öka balling tillförseln. Så uppenbarligen var det vissa koraller som trivs, och uppenbarligen också har jag lite kalkalger, så det kanske egentligen kan ju ha varit dem också som konsumerar en hel del av min balling tillförseln. Nu är det dags för strax för ett vattenbyte. Så får vi se. Vi ser, det blir 15% i vattenbyte, och jag har lånat ett stort 80 watts UVC som får stå kvar ett dygn till, tänker jag. Så det skadar nog inte att ha det i så länge jag har det här. Jag ska lämna tillbaka det om någon dag. Som syntes, inte ett spår av någon form av någonting i sanden. Inte ens i kanterna. Vi får se om någon dag igen. Förra gången jag körde så hade jag inte en total blackout, utan jag hade bara släckt lyset, och det var ju uppenbarligen en dålig idé. Nu hoppas jag att jag med både 80 watt Deltec och mitt 25 watts UVC tagit koll på det här, om det nu var dinoflagellater som är mitt problem. Jag har även beställt bakterier som ska vara bra för New Tank Syndrome. Eller mot New Tank Syndrome. Som jag misstänker att jag har. Att jag har inte någon väletablerad bakterieflora i akvariet som det skapar den här obalansen som gör att koraller och eventuellt kanske också fisk inte trivs. Men fisken tror jag inte på. Utan det kan nog vara dinosen som de reagerar på. Det var allt härifrån.